driver 400 hektar med diverse växtodling, frö, sockerroa, korn och en del entreprenörkörslor i lantbruk också. Den ni kan se bakom mig, det är en Dankorn silotork som är uppfört för 4 år sedan, som är komplement till det gamla törreriet. Vi använder den i huvudsak till vete. Den rymmer 700 ton och det varierar mellan 400 och 700 ton. Beroende på vad det är för år, hur mycket höst vi har, hur mycket korn vi har. Att det blev Dankorn, det var nog huvudsak på grund av säljaren. Att det blev det systemet, det beror på att det var ett fint komplement till den befintliga, till den gamla torken. Det var betydligt enklare och billigare att bygga en sån här silo än att komplettera den andra, göra den andra större. För att få den fungera tillsammans med det gamla så var det den långa transportören som fyller på. Det var väl det som var det enda. I övrigt så klarade den sig själv. Den har fungerat som tänkt. Och den har fungerat bättre än tänkt när det gäller arbetsbehovet. Den sparar väldigt mycket arbete. Man behöver inte tänka på det. Man börjar med majetärskan på morgonen. Och sen så, när man stänger majetärskan så stänger man transportören. Sen kräver den en del tillsyn efteråt. Man får gå och titta till sitt korn flera veckor efter. Under torktiden. Ja, sen den har blivit byggd så har det varit lite tillsyn, men det har leverantören stått för, alla modifieringar. Min kontakt i Sverige är Jan Freiman och det har fungerat utan problem. Har man ett litet parti som har blivit förstört på grund av väder och annat så kan det vara då är det en fördel med småbehållare. Men generellt sett så är det bra. Jag sparar timmar när jag har som mest att göra under hösten. När vi har levererat kornet efter lagring, ofta har det varit på vintern. När vi då har levererat så har det varit en väldigt jämn kvalitet på varan. Osedvanligt jämn. Alltså på de här 700 tonnen så slår det kanske 0,5% i vattenhalt. Det passar så gott in till min gamla tork på grund av att jag har en halmfyr. Det som inte ska vara i silon, när jag höstar det så torkar jag det i min gamla tork. Då använder jag halmfyren där. Och då går silon med bara luft och omröring. Sen när jag klarar min gamla tork med torreriet där så sätter jag värmen över till silon här och så torkar jag ner. Då har ofta vattenhalten gått ner ifrån 20-22% när jag la in det i silon. Då är den nere i 17-18% när jag sätter till värmen. Och det gör jag inte förrän i början på september månad. Ofta är det så. Det har fungerat utmärkt med det komplementet. Skulle jag byggt ut min gamla tork, då hade jag fått sätta en ny halmfyr. Och det hade kostat lika mycket som en silo till.